allihopa och välkomna till Cameron Highlands och en ny vlogg. Vi har tagit oss till starten på Trail 10 nu på morgonen. För att planen idag är att hajka upp Trail 10, titta på utsikten, hajka ner Trail 6. Det var något teplantage i botten på Trail 6 tror jag. Och sen eventuellt besöka en tefabrik. Den som jag helst vill se är stängd idag. Så vi kanske eventuellt besöker den imorgon. Men vi ska se en annan som ligger precis bredvid vårt hostel idag är tanken. Och ja, ha ett par dagar med hiking, utforskning och se vad Cameron Highlands har att erbjuda egentligen. Vi anlände hit igår med buss från Kuala Lumpur. Det tog ungefär 4-5 timmar. 4-5 timmar. Supersmidig egentligen. Sköna säten. Är man åksjuk, ha åksjuketabletter dock för att det var kringelikrokigt upp i bergen. Checkade in på vårt hostel, supertrevligt. Vi har varsin liten bank och det ligger mitt i stan. Häng med när vi dör i värmen på en hike. Way. Så vi är någonstans mitt i nu. Har troligen tagit den största uppgången. Alltså, jag menar, det var väldigt brant i början i alla fall och nu har det planat. Och jag tror inte att det är så sjukt långt kvar till toppen. Vi får se. Jag tror att vi börjar närma oss. Jag har en magkänsla. Men det är fett fint. Ute i skogen. Och inte så mycket folk som jag förväntade mig alls. Så det är skönt. Vi är typ uppe på toppen. Titta. Pretty nice view. Jag tror man kan gå upp lite till för vi har folk. Men det är ganska högt gräs här så det är svårt att veta. Så vi har nått toppen. Ja, toppen är väl där uppe, men vi har nått toppen. Där nere bor vi. Toppen är avklarad och vi har börjat Route Trail 6 för att ta oss ner i dalen. Så här framåt ska vi ner. Vad tittar du på? Hur vi ska gå här. Ja, just det, du har inte så bra skor för det här. Nej, när det är liksom som grus. Ja, nej men så toppen var jättefin. Vi tog lite banansnacks och nu ska vi röra oss neråt i teplantagen. Tror vi, hoppas vi att man får se här. Häng med! Snyggt! Ja.
Jag tror det är din svett. Mer rimligt. Vi har kommit ut från trailen på en asfalterad väg. Spår 6 var inte alls lika tufft som spår 10. Spår 10 var ju verkligen genom djungeln och klättra. Det var inte så långt dock. Spår 6 var första delen i skogen och ganska smalt och slippery. Sen så kom man ut på som en tvåspårig väg typ genom en bondgård. Och nu är vi ute på asfalterad väg. Jag skulle inte säga att det är en bilväg utan snarare en gångväg eller något sånt. Men under asfalterad. Så ska vi ta oss ner till Cameron Valley. Och se om vi kan titta på något kul där. Så vi har tagit oss ner för berget och till Cameron Valley Tea House 2. Där vi äter lite lunch och dricker lite te innan vi tar oss upp till vårt hostel igen. Det är väldigt fin utsikt här i alla fall, så den är det värd. Och jag fick pommes. Nöjd. Så vi har kommit tillbaka till hostellet och tagit varsin välförtjänt dusch. Vi har promenerat typ en mil idag, så vi ska sätta oss och chilla bara och eventuellt besöka nattmarknaden ikväll. Och så blir det stora teplantaget imorgon när de är öppna. Det är måndag idag så de är inte öppet. Och det ska ju vara Sydostasiens största. Så det blir nog häftigt. Nu blir det bara chill och plugg och lite häng. Ja, skjuta först. De är korta fallanger. Det var bra det går. Du borde välja vad de lägger, eller hur? Halloj! Vi har fått oss en god nattsömn efter gårdagens Ramadan-basar och biljard och plugg. Och idag är det dags att åka till teplantagen som äntligen är öppen. Så vi ska åka till den som heter BOH som är Sydostasiens största teplantage. Innan vi åker så tänkte jag att jag bara kunde ta en snabb tour, för det här hostellet är väldigt nice. Jag rekommenderar det. Väldigt nice för det man betalar. Vi har betalat 50 kronor natten var för varsin säng i dem nu. Nu ska vi betala typ 125 var per natt. För att vi ville förlänga och då hade de bara privatrum. Så vi ska bo i ett privatrum. Men jag kan visa runt här nere i själva hosteldelen först. Så får vi se. Så just nu så står jag i köket där det finns kyl, mikro, brödrost, varmvatten och kallvatten. Så vi har ätit gröt typ varje morgon och druckit te och så. Man kan ju även värma lite snabbmat och sådär om man vill hålla nere priserna. Och här inne så har vi ett badrum. Så. Duschtoalett. Fräscht, nice, helkakat. Och här har vi the box. Så där har jag sovit. Och här inne har jag sovit. Så får man varsitt stort skåp till. Så man kan låsa in väskan och sådär. Det är lite varmt men man får varsin liten fläkt in i sin lilla bank. Så det är faktiskt riktigt trevligt. Och nu håller
på och städar. De är väldigt noga med städningen, städar varje dag. Men här inne är det ett sällskapsrum och där är ett biljardbord med utsikt. Och här ute har vi massa spel och ytterligare sällskapsyta med allt som, alltså sittbuffar, små bord och allt sånt. Så där har vi suttit och pluggat. Så det är inte jättestort, jag tror det är 14 sängar. Är det? Ja. Och ganska lagom. Och de ordnar med tours och så här och ja, kan absolut rekommendera det. Det finns ställe att tvätta sina smutsiga skor när man kommer hem och sådär. Och rakt över 7-Eleven, så det är smidigt. Men om någon vill bo här så heter det Bricks. Väldigt trevligt hostel. Men nu drar vi till teplantagen. Så vi har satt oss bak i en taxi som tar oss till tecentret. Men vi betalar om man väntar en timme, vi har väntat en timme till, eller per timme extra vi väntar, så betalar vi 10. Och så då är det fram och tillbaka plus väntetid egentligen. Det känns ändå helt okej. Så hoppas vi att vi får en bra Freddy brände sig på armarna lite idag. Igår med det. Så han har smörjt sig ordentligt idag. Och ska hålla sig lite undan solen. Sen har han haft lite ont i halsen de senaste dagarna. Så nu gick vi till ett apotek på morgonen och köpte en jävla massa piller helt enkelt. Han sa att han hade ont i halsen och de langade upp 3 olika mediciner var det va? Ja. En för ont, en för infektionshämmande tror jag typ. Och en för inflammation eller svullnadsgrejen typ. Så nu knarkar han. Så hoppas vi att det lägger sig så han får lite mer energi. Men vi ska dit, dricka lite te. Kanske äta lite scones, gå runt lite i teplantagen. Pressure and maybe. And you squeeze. Det luktar gräs. Vi har stannat till vid gräsodlingen, teodlingen. Are you allowed to go down there? Yeah? Och promenera runt lite. Vi fick se när de plockade. Titta här. Här står. Se te så långt man ser. Och som ni såg när vi åkte förbi så plockade de te idag. Och det gör de tydligen inte alltid. Så det var tur. Så vi har kommit fram till Boaty Center. Våran taxichaufför har droppat av oss. Och vi ska nu ta oss in i plantagen. Eller vad man ska säga. Ja, jag tror att det är själva där man kan köpa och testa te. Och sen så ska vi in i fabriken och gå runt här. Det var väldigt häftigt att vi, eller häftigt, det var skönt med en taxichaufför i och med att vi kunde stanna så. Och han pekade och förklarade och berättade och ja, men det blir nästan som att man har sin lilla privata guide. Så det är faktiskt värt. Och han tog foton på oss, världens bästa. Så nu har vi foton på båda, inte bara på mig. Här har vi själva tecentret då. Vi ser vad vi kan göra här. Så här har vi utsikten från hela balkongen på huset över teodlingarna. Och de plockar alltså te i 50 kilo säckar
De vita säckarna vi sa att de bar på förut, det är 50 kilo. Det är en jävla mångmiljonindustri det här hörni. Hur mycket kan de sälja en säck på 50 kilo för? Säljer det 18 000. 18 000 för en säck. Ja. Så kanske det är lite billigare här och sådär, men ändå pengar. Ja, men i Sverige hade det kostat 18 000. I Sverige hade de kostat 18 000. Så de hade lite provsmakning och vi följer såklart. Så vi har köpt iste och white coffee tetarik. Så här har man alltså pressat löv. Telöv. Istället för att göra så använder man den här. Och här är något annat. Ja, det här är en skördegrej. Det ser vasst ut. Okej, så vi har satt oss ner för att ta en liten fika. Beställt in mangote och passionsfruktte. Jag tog en cheesecake och Fredrik tog en tiramisu. Var det gott då? Mangote var jättegott. Min cheesecake var god med. Den hette så mycket som... Ska vi se på vår lilla beställningslapp. Basque Burnt Cheesecake. Den var god. Fredde var inte så nöjd med sin tiramisu. Den var ganska torr. Icke så tiramisuig. Förstod inte riktigt kopplingen där. Men tyckte du om passionsfruktsteet? Ja. Tyckte du om teet? Ja. Fräscht, mysig grej. Inget jättespeciellt? Nej, inget jättespeciellt. Det var gott. Utsikten är ju det fina. Det var tråkigt dock. Tydligen är fabriken helt stängd överlag nu. Det stod på deras hemsida, så hade man bara läst så hade man ju fått reda på det. Men vi antar att det beror på Ramadan. För mycket är stängt på grund av Ramadan. Men vi är nöjda ändå. Så vi är tillbaka nere på hostelet. Jag kan verkligen rekommendera att ta sig upp till den till plantagen. Och det var väldigt härligt att ha en privat grabb så, som liksom, ja, men han pekade, visade, berättade och liksom vi kunde ta den tiden vi ville. Det blev 90 för taxin fram och tillbaka och att han väntade, och sen så la vi typ 40 på fikat. Annars var liksom allt kostnadsfritt. Jo, vi köpte ju souvenirer också, men eller ja, köpte lite te och sånt. Jag kan visa. Vi köpte tetarik och white coffee, 12 påsar. Gött av på resan. Och sen så köpte vi iste. Det är 2 smaker, lemon lime och peach. Också gött av på resan. Och sen så fick vi en liten goodiebag som var lite olika tesmaker. 4, 5, 6 olika. Nu ska vi testa. Nice. Nu ska vi checka in i vårt nya rum. Privatrum för natten. Eftersom banksen var förlåt. Så nu har vi duschat och klä på oss och chillat och ska gå och äta middag. Och vi har gått ner till en marknad som är så här Ramadan och så här grej. Så nu ska vi ta mat. Så vi köpte 4 stycken kycklingspett, 3 stycken mini kebab,
Och en... vad hette det? Jag vet inte. Någon kycklingpannkaka. Ja, men kycklingbröd, pannkaka grej typ. Så ser det ut sådär. Allt som allt gick det på 28, sa vi va? Så det känner jag ändå är rimligt för 2 personer. Nej, det är skitbilligt. Och blir vi mer hungriga så har vi 7-Eleven där nere. Ja, det är gott. Den här var sjukt god också. Det här var en currysås. Det här var en sötsås som man har till. Oj vad gott det här var. Ja, det är gott. Oj, laxsåsen är jättesant. Tappar ut. Curryn var bättre. Så, då var våran tid i Cameron Highlands slut. För imorgon så bär det vidare mot regnskogen Tamanagara. Så vi ses i nästa vlogg. Jag hoppas att ni har upplevt naturen lika fint som vi har under den här vloggen.